Årgängs hembygdsgård ligger högt med en fin utsikt över sjön. Ja, det är all bygdens befolkning som brukar komma hit. Vi har varit vant att få råta sig ganska fritt. Det har aldrig varit några bråk eller slagsmål eller fylleri här. Men nu skulle det bli så märkvärdigt. Det skulle inte gå att vi fick ha så, utan det skulle tillsättas vakten. Och i och med att en ska ha sönder här också kostar det pengar. Och vi brukar i regel inte ta när vi hade betalt, utan vi fick få hit då. Vi kanske tog 50 euro i kronor för att vi fick komma hit och ha roligt då. Så hade ju kärringen där kaffeserveringen där, och då tog vi in lite pengar på det. Så såldes ruslade och gick, och finanserna blev ju inte sämre, utan det blev ju i så fall för lite bättre. Vi hade ju på sommaren då kanske en 5, 6, 7 gånger. Då blev det naturligtvis lite störningar för de närboende. Men vi hade ju ändå 360 dagar som inte var någon störning här ifrån hembygdsgården, och då tycker jag att vi skulle ha kunnat resignera och att vi kunde ha fått ha våra tillställningar här uppe. Den här gamla fina gården var aldrig tänkt att stå som ett museum, säger Georg Rus. Men i år har det varit tyst och stilla här. Årgängsborna har måste finna andra ställen att samlas på. Bilismen har givit ungdomen i Årgäng en ny sorts fritid. Motorklubben är mycket aktiv med över 100 medlemmar, de allra flesta manliga. Flickorna är någon gång med som funktionärer i tävlingarna. Klubbens ordförande är Bo Danielsson, lärare i bil och traktor på yrkesskolan. Sven Lundqvist från Årgäng vann Volvo-heatet. Han är en av de få i klubben som har licens för hastighetstävlingar. Men bilismen har också givit ungdomen en ny sorts sysslolöshet. Det finns en del ungdomar som kanske har lite svårt att anpassa sig in i de föreningar och som finns som sysselsätter ungdom. De kanske går och driver omkring på gatorna och inte vet vad de ska ta sig till med. Det är nog i stort de ungdomar som har börjat sitt första arbete och kommer in utifrån bygden. De har nog det största problemen, för att de bor kanske på ett inackorderingsrum och har väldigt svårt att kunna sysselsätta sig på kvällen. Det är väl lokalfrågan och sen att det inte finns ledare som kan ta hand och hjälpa deras ungdomar. Det är ett stort problem med ledarfrågan. Jag tror säkert att det bland föräldrar och dylikt finns många som kanske kunde hjälpa till, men de kanske tycker att de inte har utbildning till det. Har ni någonting att göra i Årgäng på fritiden? Ja, på lördagkvällar och sånt, då kan vi åka ut på dansställena här runt omkring. Men sen på söndag, ja, en del söndagar är ju dans här också, men ofta så går vi på bio och eller också sitter hemma och tittar på tv. Ja, det är väl sportfiske. Det finns det att göra här. Ja, nu sitter vi och väntar på att det ska bli biodags. Ja, för det mesta är hemma, men annars om det är en kurs så brukar jag. Jag går på bio eller något sånt där. Jag bara här och ser på folk mest. Det finns ingenting allt. Nästan ingenting. Bio, man kan gå på bio någon gång bara. Jag skulle vilja att de skulle kunna bygga en tennisbana eller
och sånt. Att det skulle vara mer idrott och så skulle det vara mer ungdomsskolor och så. Så kan jag få chansen att komma ut lite. Ja, det är på bio. På söndag så. Jag brukar gå på bio. Annars är det ju dans på lördag. Men annars är det dåligt. Ja, det finns inte något att göra. Det enda är bio och dans. Men det finns ju ingen dans här. Utan det är far omkring här. På Folkets hus är det dans ibland, men man far hellre utanför samhället, till små, enkla dansbanor eller till loddanser, där det inte finns så mycket ordningsvakter och där man har känslan av att få vara i fred. En ny fin ungdomslokal finns det i samhället och det är Missionsförbundets. Årgängs SMU har nära hundratalet medlemmar och inte någon svårighet att få ledare för scouter och juniorer, berättar pastor Dahlman. Vi begynner med barnen i söndagsskolan. Här har vi i det sammanhanget en förmånen också att vi har söndagsskolan i samtid med gudstjänsten. Och vill därmed bereda familjerna, de unga familjerna, speciellt möjlighet att delta samtidigt i det som kyrkan bjuder. Sen har vi ju scoutarbetet som begynner vid 10 års ålder och omfattar åldrarna 10-13. Efter scout kommer junior och där har vi pojkar och flickor tillsammans. Och junioråldern är 13-16 år. Ska ni försöka hjälpa? Och sedan har vi senior, 16 år. Och uppåt, det är inte satt någon speciell åldersgräns. Det har vi haft i nära 2 år, de här nya ungdomslokalerna. Och de är uppenbarligen ett väldigt tillskott för oss i uppgiften att arbeta med ungdom. Vad kan ni erbjuda ungdomarna i 13-16 års ålder? Vårt syfte är ju att nå dessa ungdomar, att få dessa ungdomar. Den målsättningen är klar. Sen skulle vi kunna ta en titt i programmet för denna månad. Som svar på frågan. En kväll av basket. En kväll av samling inför Guds ord, samtal. Och en kväll av film. Den har ämnet Vad visar vita duken. Och en kväll annorlunda. Det är ett vitt begrepp det, men i det här fallet gäller det besök vid en industri. Hur får ni tag i dem? Ja, där har vi givetvis gått olika vägar. Dels så vill vi att våra aktiva juniorer exempelvis påverkar sina kamrater och vi uppmanar dem till det och de gör det. Och dels så skickar vi ibland en speciell inbjudan till dem som vi vet befinner sig i de åldrarna. Och har inbjudningskvällar. Och hoppas därmed kunna fånga dem. Jag ska lyssna åt dig. Var redo. Alltid redo. Årgängs fotbollslag kämpar på den tuviga ängsmarken uppe vid travbanan. Åskådarna är få, planen ligger obekvämt till utanför samhället.
Laget har avancerat upp till division 4 och en stor del av äran för detta tillkommer deras grand old man Sture Persson. Det är ju det i den fotbollen av idag att det måste vara väldigt träning. Det är klart att förr måste den också ha kondition, men det är som det skulle vara mer tempo nu. Måste offra en hel del för att kunna vara med. Så familjen, frugan, så att säga, om de är gifta får ju sitta emellan åtskilligt. Men det är så i all idrott, så att du måste ju finna sig i det. Årjäng vann över Slottsbron med 4-1. Idrottsföreningens ordförande har anledning att se glad ut. I god tid till föreningens 40-årsdag lyckades han övertyga kommunen om nödvändigheten av en ordentlig idrottsplats. Fotbollsplanen är sådd och kan användas redan nästa sommar. Löparbanorna ska stå färdiga året därpå. Ishockeyplan finns förstås och en tennisbana står på önskelistan. Idrottspaviljongen är helt klar med omklädningsrum och annat och också en stor samlingslokal. Till denna paviljong har idrottsföreningens damer sömmat ihop många, många tusenlappar i lotteri- och tombolavinster. Men redan efter ska sömnad inte vara den enda utövade kvinnliga idrotten. När de här barna blir lite äldre så kommer många av dem att bli engagerade i någon klubb eller någon ideell förening. Men några kommer att förbli oengagerade, passiva. Och deras fritid går vilse bland föreningarna i det lilla samhället. I känslan av att också de, och kanske mest de ungdomarna, behöver någonstans att ta vägen så planerar man att skaffa en ungdomsgård i Årjäng. Men redan glädjen att röra sig, som väl alla barn känner, kan ge fritiden ett innehåll. De här ungdomarna har en intresserad ledare i gymnastikdirektör Felix Gustafsson. Är de speciellt begåvade för gymnastik, årgängsbarna, tror du? Det tror jag inte. Det finns duktiga elever i alla andra skolor. Finns det bara ledare så finns det gymnaster. Hur mycket tid lägger de ner på träning? De har möjlighet att träna här på måndagar, tisdagar, torsdagar, fredagar, lördagar och söndagar. Och här är aldrig tomt då? Aldrig. Ni har mycket fina redskap här. Var kommer de ifrån? De första redskapen vi fick hit, de har vi haft små uppvisningar, fått in pengar som vi har köpt själva. Vi har inte haft hela den här fina salen så länge. Vi hade en liten sal först. Där fick vi inte in de här moderna redskapen, utan vi fick vara i en brandstation och träna. Och innan vi fick redskapen så åkte vi ner till Karlstad, vid 10 mil. Till Arvika har vi varit och tränat, 6 mil dit upp. Vad är det största utbytet för barnen, tror du, med det här? Är det att du får fram elitgymnaster som tar priser, eller är det att ni har roligt, eller vad är det? Vi trivs här nere tillsammans, pojkar och flickor. Har du infört detta att träna pojkar och flickor samtidigt? Ja, vi är... Det finns inte ledare alltså, utan vi har måste gå tillsammans. Ledare, ja, de hjälper varandra här, flickorna och pojkarna. Det skulle inte gå annars. Så det är de själva som så att säga sköter träningen. Ingrid Hansson är bara 14 år och kom på 8:e plats i SM i höst. Och för bara några veckor sedan blev Arne Karlsson svensk juniormästare i gymnastik. Vad som skiljer Årjängs fritidsliv från alla andra samhällen är inte dess organisationer.
Visst finns idrotten och motorklubben och visst finns det ABF och Unglottor och Röda Kors och Lions Club, men det finns överallt. Det som ger Årjängs fritid en särprägel är omgivningarna, de små jordbruken, de milsvida skogarna och ett sjösystem som är ett av Sveriges vackraste. Många har båt, några har många båtar, men få har ritat och byggt sina båtar själv som Gunnar Lindström har gjort. Den här är gjord helt och hållet i plåt och kan också seglas. Men segling är en vansklig sport på dessa trånga och byiga vatten. Gunnar Lindström är lärare på mellanstadiet och infödd. Ner på Vänern har jag varit en gång och sen så en gång fortsätter jag ner till västkusten. Det var jobbigt alltså, det är många slussar. Nu på hösten är jag väl ute ett par gånger varje vecka, tänker jag. På sommaren ligger jag ut ju längre. Jag brukar ligga ut några dagar i sträck så där ibland. Nu på hösten blir jag bara på eftermiddagen när jag hinner ut. Då. Kanske någon söndag förmiddag. Om det är fint. Den stora led tycker jag är bäst då. Det är mycket vackert. Många ytor. Många outforskade platser. Det är mycket lite bebyggt efter stränderna. Och rätt bra fiske där med. Kartjärn ligger stilla och blank under den lättande morgondimman. I dessa trakter var jakten förr en viktig binäring. Numera är det en av många utövad fritidssyssla. Skogsman till yrke och läggning är Hilding Magnusson, stiftsskogvaktare och jägare. Det kan ju bli rätt långsamt och innan det händer någonting. Ibland. Köttutbyte är väldigt lite, men det är ju inte det är frågan om heller. Utan det är tjusningen. Den stora tjusningen i jakten som är det roliga. Att få gå ut en tidig morgon. I all synnerhet i september, oktober. Alla färger som finns i skogen. Och djurlivet. Nu har det ju avtagit en hel del. Men det finns ju andra ljud också. Som den som är intresserad utav ett liv i skog och mark. Han hör och han ser mycket mer än andra som inte har detta intresse. Tjusningen med det hela, det är ju att höra. Först och främst få följa sin hund. Hur han arbetar och sen... Så småningom så kanske han får tag på något vilt och höra hur drevet går ut i markerna. För att så småningom kanske få ett tillfälle att lossa ett skott. Nej, det kommer man över med det skottet. Ja, nu har jag en femma i alla fall. Jaga älg får man bara göra om man har älgskytemärke. Du ser bra. Travet i Nordmarken har anor ända bort till Karl XII:s dagar, påstås det. Gustav Österby har varit med sedan 1922. Då vann han sin första prispokal. Han är jordbrukare och har fött upp sina hästar själv. Som tävlingskusk har han fallit för åldersstrecket nu, men... Tränar sina hästar gör han själv. Han har alltid haft bara nordsvenska hästar.
Det låg ju naturligt till vi måste använda för hästarna. Det var inte trav den. Det var ingen förtjänst på travet den gången. Det var isbanetävlingen. Det fanns en enda permanent bana då. Det var Jägersro. Och dit var ju ingen människa härifrån som kunde komma. Och när på vintern när det blir de här små tävlingarna så samlades vi där och körde. Och sen gick hästarna, gjorde sin tjänst i jord och skog. Det är fortfarande så för min del. Tills jämt på senare år har jag tröttnat att gå efter plogen. Och sen i skogen, vintern, där kan jag avverka lite grann här i egen skog. Det får du dra ut. Man får ju inte överansträngning, men naturligtvis det får vara måtta på det. Men lagom så där så är det toppen egentligen av träning. Det har gått mycket bra för min del. Jag har tur att ha fått upp bra hästar. Det går inte att träna upp vilken häst som helst. Det måste vara blåslinjer som det är absolut avgörande. Sen kommer ju träningen i andra hand. Den unga generationen traventusiaster håller sig till varmblodshästar som inte kräver samma långdragna, sega träning som kallbloden. Roland Ådefors är inte jordbrukare utan målare och han tränar Sporting Gold på lediga stunder. Det är klart att tävlingar, det är det som är kul. Det är inte så roligt att komma hem från jobben när det är 5:30 och det börjar bli lite mörkt och regner och så där och sätta sig i en rockar och ge sig ut i mörker. Då kan den ju läsna många gånger, men det är ju desto roligare den gången hästen vinner. Då kompenserar det ju. Hur mycket tid lägger du ner på den här som ska ju tränas mycket, va? Ja, det är väl cirka en timme. Halvannan timme, så det är två timmar när det blir gott om tid. Och sen kör du i lopp varje helg nästan? Nej, det blir inte varje helg, men en del. Vi är väl cirka 20-25 start om året. Men du har familj också. Vad säger den om det här som slukar all din fritid? Ja, det är klart att det är ju inte så roligt att vara ensam, men jag har stallet så nere så det går bra ändå. Har du råd med den här hobbyn? Är det inte rätt dyrt? Jo, det är det. Men när den kommer igång så går det inte att sluta.